Särskilt stöd i yrkesutbildningen. Paragraf 61 och 64. Där hittar vi studerandes rättigheter. Studerande har rätt att i olika inlärningsmiljöer få undervisning och handledning. Studerande har rätt att få personlig och behövlig studiehandledning. Hen har också rätt till särskilt stöd. Dessutom kan bedömningen anpassas. Särskilt stöd ska främja rehabilitering. I paragraf 62 hittar vi utbildningens innehåll. I utbildningsanordnarens utbildningsplan beslutar man om examensspecifikt innehåll i och genomförande av examensutbildning i enlighet med examensgrunderna. Och utbildning som utförs på en arbetsplats ska ingå då studerande avlägger en grundexamen, om arbetserfarenhet inte finns från förut. Anordnaren beslutar om själva innehållet, genomförande och omfattningen som gäller all övrig yrkesutbildning, till exempel kursverksamhet. Mera detaljerad information hittar vi i regeringens proposition 39 2017, paragraf § 64–69. Paragraf 63. Studier som stödjer studiefärdigheterna. Utöver examensgrunderna kan man också ordna studier som stödjer studiefärdigheterna beroende på individuella behov. Anordnaren beslutar om sådana studier och innehållet. Paragraf 65. Krävande särskilt stöd. Anordnare som har fått specialuppgiften att ordna krävande särskilt stöd ska ordna utbildning för studerande med stora inlärningssvårigheter eller en svår funktionsnedsättning eller sjukdom. Paragraf 66. Avvikelse från kraven på yrkesskicklighet eller målen för kunnandet i grundexamen. De kan göras om, om kraven i examensgrunderna är oskäliga för den studerande om avvikelsen är motiverad hänvisande till studerandes hälsotillstånd eller funktionsnedsättning. Den anpassade bedömningen syns då i betyget. Mer detaljerat kan vi läsa i regeringsproposition 39 2017 paragraf 57. Paragraf 67 Beslut om särskilt stöd och avvikelser besluts av anordnaren. Studerande och vårdnadshavare ska höras innan beslut fattas. Beslutet förs in i den personliga utvecklingsplanen för kunnandet, den så kallade bucken. Paragraf 68. Undervisningens offentlighet. Undervisningen är offentlig förutom den som utförs på arbetsplatser. Rätten att höra på undervisning kan begränsas av grundad anledning.